Anders, jag vinkar nu till dig. Jag gissar att du sitter i Göteborg. Så jag säger bara så här, take it away Anders. Och så ses vi på frågestund digitalt. Och så får vi se hur det går. Tack så mycket. Hörs jag bra? Jag antar det, om ingen säger någonting annat. Jag ska säga någonting om sociala medier och politiskt deltagande. Demokrati betyder ju som alla vet folkstyre. Men i själva verket så är ju inte folk med och styr i särskilt hög utsträckning, i alla fall inte särskilt ofta. Till skillnad då ifrån den direkta demokratin som utövades i antikens Aten, där man samlades på torget och röstade i olika frågor, så bygger ju vårt system på representation. Medborgarnas viktigaste uppgift i vårt demokratiska system är att vart fjärde år i de allmänna valen välja vilka som ska styra över oss. Så att vi väljer vilka som styr över oss. Och om det vore allt vi medborgare gjorde så vore ju inte det särskilt mycket. Och vissa har också därför kallat vårt nuvarande system för ett elitstyre. Grundlagsfäderna i USA försökte till exempel, de försökte inte skapa en demokrati utan en republik. Okontrollerat folkligt inflytande var de rädda för. Men medborgarnas roll behöver inte, även i vårt system, stanna vid röstningen. Så kallat politiskt deltagande kan se ut på många olika sätt och kräva olika mycket engagemang. I ena änden av skalan, mycket engagemang, har vi att själv kandidera till ett politiskt uppdrag eller arbete i ett parti. Det är ju stora åtaganden som kräver mycket arbete. I andra änden av skalan kan det ju handla om att skriva en Facebook-kommentar till en politiker för att försöka påverka den på något sätt. Inte så krävande. Den gemensamma nämnaren för politiskt deltagande är att man är med och påverkar antingen den politiska processen, partier eller enskilda politiker eller opinionen som helhet. Försöker i alla fall. Standardmodellen i statsvetenskap för politiskt deltagande säger dock att det kostar i energi, tid och pengar. Och man behöver också ha tillräckliga personliga förmågor. Alla har inte lika mycket resurser, tid och pengar. Och det politiska deltagandet är därför ojämlikt, visar i princip all forskning på det här området. Rika och högutbildade deltar till exempel mer än fattiga och lågutbildade. Inflytandet blir därmed också ojämlikt. En person, en röst sägs det, men vissa röster hörs betydligt högre än andras. Många trodde på grund av detta att internet och sociala medier skulle kunna utjämna ojämlikheterna eftersom de tar, i teorin i alla fall, tar bort mycket av kostnaderna för politiskt deltagande. Det är dyrt att trycka flygblad och affischer, men det är ju gratis att skriva ett Facebook-inlägg. Svårt att få ett möte med en minister, men lätt att skicka ett meddelande till dem på Twitter. Det är omständligt att ordna en demonstration, men enkelt att starta en hashtag. Och i många fall kan genomslaget av de här digitala formerna av deltagande bli mångdubbelt större än de som man gör offline. Hashtag MeToo till exempel. I IT-propositionen 94 och 2000 så var optimismen stor. Vi ser här vingar åt människans förmåga talades det om till exempel. Men det talades också om virtuella torg för demokratiska samtal där medborgare och förtroendevalda skulle mötas i ett försök att åkalla den här atenska demokratin. Men de virtuella torg som faktiskt växte fram, Twitter, Facebook, Reddit, Instagram med flera, har dock som alla vet fått allt sämre rykte med tiden. Och vissa av dem som Flashback, 4chan eller till och med 8chan betraktas i offentligheten snarast som virtuella no-go-zoner efter att ha förknippats med terrorism och masskjutningar. Vilket i och för sig inte hindrar Flashback från att vara Sveriges 37:e populäraste webbsida, vilket är en plats nedanför dn.se om man nu ska tro alexa.com. Så att det här är en mer vanligare bild nu för tiden. Internet är trasigt, sas det till exempel, eller är titeln på en bok som fick en del uppmärksamhet för ett tag sedan. Det har blivit nästan som en kliché att säga att vettig politisk diskussion är omöjlig på sociala medier, att näthat och konspirationsteorier grasserar och att den stora effekten av sociala mediers genomslag är politisk polarisering och misstro. Det politiska deltagandet försämras enligt gängse bild. Och visst var de här tidiga förhoppningarna på internets demokratiska potential något naiva. Folk är folk, både nu och då, oavsett om man är på Facebook eller Twitter
eller i verkligheten. Det brukar ju ofta bli så där överdrivet optimistiskt när det kommer nya tekniker. Och det finns ju helt klart stora problem. Men vi bör inte heller, tycker jag, fela åt andra hållet med överdriven pessimism. Om man tittar på den empiriska, alltså den som tar in och försöker undersöka hur det ligger till i verkligheten, den empiriska forskningen om sociala mediers effekter på deltagande, polarisering, nyhetskonsumtion och politisk kunskap, den är i många fall mindre dyster än vad man kanske skulle kunna tro när man lyssnar då på Aktuell debatt. Till viss del beror det här kanske på att det är ett svårt område att forska om, eftersom målet är så rörligt. Sociala nätverk kan växa fram oerhört fort och lika så snabbt köras om av nästa grej. Systematisk forskning hamnar lätt på efterkälken. Och brist på bevis på skadliga effekter är inte samma sak som bevis för att det inte finns några skadliga effekter. Det betyder bara att vi inte vet än. Men det man kan ändå säga är att sociala medier utmanar status quo i det att det är en ny kommunikationsteknologi. Och precis som tidigare tryckpress, radio och tv har gjort, så ändrar ju det här förutsättningarna för vem som kan komma till tals. Men medan radio och tv var förbehållet makten, eller de med stora resurser, så är sociala medier den mest radikala teknologin hittills. Vem som helst kan, åtminstone i teorin, nu nå ut till en enorm publik. Och under en period var till exempel det mest retweetade meddelandet någonsin skrivet av en dittills okänd tonåring som försökte samla ihop 18 miljoner retweets för att få gratis kycklingnuggets under ett år. Här ser vi det meddelandet. Han misslyckades, han fick bara 3,3 miljoner retweets, vilket var alltså världsrekord men inte räckte till gratis nuggets. Så att här har vi en okänd person som blir plötsligt väldigt känd. Inte i något politiskt syfte, men ändå. Och ur ett maktperspektiv så missgynnar ökade möjligheter att sprida budskap naturligtvis den som tidigare innehaft monopol på att föra ut sitt budskap. I auktoritära stater utmanas regimens propaganda av demokratiaktivister och oppositionella som lättare kan nå ut och organisera sig. Den arabiska vårens revolutioner utgör det tydligaste exemplet, men även om efterspelet till dem i många fall blev en besvikelse ur demokratisk synvinkel. Och just nu kan vi varje dag se nya filmer på den belarusiska regimens våld spridda på sociala medier. Här är till exempel en stillbild från en video som jag såg igår på en polis som slår ner en kvinna och givetvis väcker avsky och bestörtning runt om. Diktatorer får svårare att kontrollera informationen. Sånt här, det var mindre risk att sånt här skulle exponeras för 20 år sedan till exempel. Men i stater då som redan har en lång tradition av demokrati och där vi var ganska nöjda med utgångsläget, då innebär kullkastandet av status quo istället att det är populistiska och antidemokratiska grupperingar som gynnas, eftersom de generellt sett inte getts tillträde till traditionella media i samma utsträckning som etablerade politiska partier. Konspirationsteoretiker kan skapa egna forum där de ostört kan odla sina skruvade fantasier utan utomstående granskning. I USA har den absurda och spretiga konspirationsteorin QAnon som går ut på att Trump kämpar mot ett globalt pedofilnätverk som inbegriper både den politiska och kulturella eliten, spritt sig nu från internetforumen 4chan och Reddit till den verkliga världen. Flera kandidater till kongressen i de kommande valen omfamnar aktivt den här rörelsen och Trump själv vägrar ta avstånd. Och uppskattar till och med i viss utsträckning det här stödet som fås från de här personerna. Så vi kan inte tala om en universell effekt av sociala media. Det rör om i grytan och vad man tycker om det beror ju också på vad man tyckte om utgångsläget. Vi tycker att de flesta av oss tycker att det är bättre när det utmanar status quo i Belarus eller Ryssland än här i Sverige då. Men i andra avseenden så är det förvånansvärt lite som förändras av sociala medier. Att det är så lätt att uttrycka sin åsikt gör ju att det också går inflation i åsikter. Medborgare och politiker översköljs av intryck. Alla kan tala fritt, men det betyder inte att någon lyssnar. Det hjälper då om man vill att någon ska lyssna på en att redan ha stort inflytande. Och sociala medier blir då snarare ytterligare en kanal genom vilka makthavare och kändisar kan påverka snarare än en demokratiserande och utjämnande kraft.
Faktum är att den här okända mannen med kycklingnuggetsen som vi såg nyss, han utgör ett undantag på topplistan över de mest spridda tweetsen, just för att han var okänd. Nästan alla andra på topplistan är skrivna av popstjärnor, idrottsstjärnor, influencers eller andra som redan är kända på andra sätt. Tre på den här topplistan är från Barack Obama, som antagligen är en av planetens mest kända personer och tidigare också var den mäktigaste. Och första platsen över det mest spridda tweetet innehas av en japansk miljardär som i den här tweeten lovade att lotta ut pengar, 1 miljon eller så, bland de som spridde det här meddelandet. Tydligare än så blir det ju inte att resurser offline, pengar, kan omsättas till uppmärksamhet online. Svensk forskning har också visat att det i mångt och mycket är samma typer av medborgare som engagerar sig offline som gör det online. Det vill säga utbildade, engagerade folk med mycket pengar. Att vara insatt i politiska processer och kunna uttrycka sig väl är lika värdefullt oavsett om man skriver till tidningen eller på sin blogg. Bidrar då sociala medier till att öka engagemanget? Det verkar inte som att det utjämnar så mycket, men bidrar det till att öka engagemanget? Viss data tyder på det. Metastudier av samhällsvetenskaplig forskning visar att de som oftast använder sociala medier tenderar att vara mer politiskt engagerade och intresserade. Men det är från den sortens undersökningar svårt att avgöra vad som är hönan och ägget. Blir man intresserad och engagerad av att vara på sociala medier eller är det de intresserade som söker sig dit? Mycket talar till exempel för det senare. Ens intressen avgör till exempel naturligtvis om man väljer att skaffa konto på Instagram för nöje eller Twitter om man är intresserad av politik och samhälle eller LinkedIn om man försöker göra karriär eller inte alls. Forskning som försöker identifiera experimentliknande förhållanden för att komma runt den här hönan och ägget problematiken uppvisar istället nedslående resultat när det gäller den traditionellt viktigaste formen av politiskt deltagande, nämligen röstning. Studier från både Tyskland och Storbritannien har på ett trovärdigt sätt visat att utbyggnaden av internet hänger ihop med nedgång i valdeltagande och engagemang. Distraktion är den föreslagna förklaringen. När internetanvändande ersätter tv-tittande exponeras vi mindre för politiska nyheter, vilket minskar både kunskapen om och intresset för politik. Men det här är inte, ska jag säga, någon etablerad sanning eller konsensus, utan det är enskilda studier som tyder på det. Ett välkänt faktum när det gäller politiskt deltagande är också att nätverk spelar roll. Den som omges av politiskt intresserade blir själv mer intresserad och deltar mer. Och sociala medier kan ju därför verka mobiliserande och göra att man engagerar sig mer om det nu är så ens nätverk ser ut, om det är den typen av impulser man får. Men motsatt borde det också kunna gå åt andra hållet. Om folk runt omkring en i ens nätverk är demobiliserande och inte engagerar sig så borde det också kunna påverka. Precis som offline beror det alltså på vilka personer man umgås med. En utbredd farhåga är att sociala medier gör att vi får bristfällig information. Plattformarnas algoritmer är anpassade för att servera oss innehåll som matchar med sånt som vi redan uttryckt intresse för, vilket i värsta fall kan leda till att vi fastnar i så kallade filterbubblor och får en väldigt ensidig verklighetsuppfattning. Tesen är rimlig, men enligt forskningen kan de här farhågorna vara överdrivna. En nyligen publicerad forskningsgenomgång visade visserligen att vi generellt sett tenderar att ha en något ensidig nyhetsdiet när vi konsumerar nyheter via sociala medier. Men de så ofta baktalade algoritmerna är dock inte den huvudsakliga förklaringen, utan snarare vår tendens att umgås med människor som liknar oss själva. På samma sätt så måste vi därför fråga oss om nyhetskonsumtionen verkligen hade varit mer allsidig i en värld utan sociala medier, om det nu går att tänka sig en sån. Konfirmeringsbias, det vill säga viljan att ta in information som överensstämmer med våra förutfattade meningar, är inget nytt utan en grundläggande psykologisk mekanism. Vi tycker inte om att bli motsagna, man tycker inte om att höra saker som går emot det man verkligen tror på. En svensk översikt visar också att det är mycket få människor som uteslutande får sina nyheter via sociala medier. De flesta fortsätter att ta del av nyheter från massmedier också genom att gå till mediernas första sidor som svt.se eller dn.se där de ju kan då förväntas ta del av samma nyheter som alla andra. Så slutsatsen är att filterbubblornas betydelse är överdriven. I alla fall de filterbubblor som orsakas av algoritmer. Möjligheten för människor med extrema åsikter att komma i kontakt med varann och aktivt skapa sina egna filterbubblor som konspirationsteoretikerna på sina forum, den har ju onekligen ökat.
Hur påverkas då samtalsklimatet? Alla som försökt diskutera politik i sociala medier vet ju att det snabbt kan spåra ur. Det korta formatet i kombination med fysisk avlägsenhet sänker trösklarna för råhet. I en undersökning från Internetstiftelsen från 2018 var det en dryg fjärdedel av de svarande som av rädsla för hat eller hot avstått från att uttrycka sin politiska åsikt på internet det senaste året. Studier visar också att förtroendevalda numera får ta emot fler hot på sociala medier än i något annat forum. Antalet som blivit utsatta är dubbelt så stort som de som fått ta emot hot öga mot öga. För att få en illustration gjorde jag en snabb sökning häromdagen på Twitter och hittade då som ett av de första träffarna denna tweet från Ann Linde och med ett karaktäristiskt och väldigt rått svar från en anonym twittrare. Som i och för sig, när jag kollade lite närmare på det, twittrade om väldigt märkliga saker, det vill säga hot till amerikanska politiker och lite strött. Så jag är inte säker på att det här är en verklig person, men det säger ju också någonting. Frågan då är hur mycket av detta som beror på att det faktiskt är enklare att hota någon när man inte behöver göra det öga mot öga. Det vill säga, då är det ju någonting som har förändrats. Det har blivit lättare att hota folk. Och hur mycket som bara är en naturlig konsekvens av att en allt större del av vårt liv flyttat ut på internet. När det är på internet vi kommunicerar och umgås så blir det också där som hat och hot yttrar sig. Även om det då kanske inte är mer än vad det hade varit utan, även om det känns så. I USA har man sett att den affektiva polariseringen i politiken, det vill säga hur mycket olika partiers anhängare ogillar varann, har ökat över tid. Och det ligger ju nära till hands då att skylla på sociala medier, men forskningen ger inte särskilt starkt stöd för denna hypotes. Polariseringen ökade redan före internets genombrott i USA och den har framförallt ökat i de grupper som är minst benägna att använda internet, till exempel äldre. Och sociala medier är knappast den enda polariserande faktorn i samhället. Amerikanska tv-nyhetskanaler har till exempel en mycket tydligare politisk vinkling än de svenska och bidrar ju därmed till andra typer av filterbubblor och polarisering. Och i Sverige har den affektiva polariseringen inte ökat de senaste 40 åren enligt valforskningsprogrammets mätningar. Undantaget är Sverigedemokraterna som är unikt impopulära hos de andra partiernas anhängare. Trenden vände dock 2018 och Sverigedemokraterna blev då mindre illa sedda bland moderater och kristdemokrater. Om sociala medier bidragit till att öka antipatierna i stort borde det rimligen ha synts också mellan andra partier som står långt ifrån varandra, som Vänsterpartiet och Moderaterna till exempel. Till slut. Kontrasten mellan det höga tonläget i den offentliga diskussionen om sociala mediers demokratiska betydelse och den systematiska forskningens dämpande slutsatser är slående. I mångt och mycket verkar det vara ungefär samma personer som deltar. Det politiska engagemanget påverkas inte på något entydigt sätt. Filterbubblornas betydelse verkar överdrivits. Sociala medier ligger inte nödvändigtvis bakom ökande polarisering och så vidare. Undantaget gäller möjligheterna att organisera sig och få till kollektivt handlande. Det har helt klart stärkts av sociala mediers framväxt. Men mycket står på spel och det finns helt klart anledning till vaksamhet. Det är svårt att studera effekter av sociala medier i något sorts systemperspektiv. Och exemplen på näthat och konspirationsteorier som får negativa konsekvenser, de är ju lätta att hitta. Jag har här relativiserat och försökt sätta saker i lite perspektiv, men syftet är inte heller att avfärda problematiken. Men samtidigt bör man i sin analys inte heller, just som ju är vanligt på sociala medier, fokusera på det sensationella och lyfta fram de värsta exemplen. Valdeltagandet och det politiska intresset är fortfarande mycket högt i Sverige och konfliktnivån är långt ifrån amerikanska nivåer trots att svenskarna är ett av världens mest digitaliserade folk. I USA, som ofta används som exempel på hur demokratin påverkas av sociala medier, är ett extremt land också i många andra avseenden. Internet ledde inte till den demokratiska pånyttfödelse som många hoppades på, men det kommer förhoppningsvis inte att leda till undergången heller. Tack. Ja, hörni. Alltså vi har ju alla olika definitioner av peppigt. Det kanske inte leder till demokratins undergång. Ja, Anders. Är det din, det är liksom det är ditt sätt att vara peppig? Ja, alltså. Jag menar, det är ju ändå
det man får vända sig emot, fick vända sig emot förut var kanske inte att folk plötsligt skulle bli upplysta demokrater som varje dag loggade på och liksom diskuterade på ett sofistikerat sätt med sina medmänniskor. Så blev det ju inte. Nej. Men nu är det ju istället, den gängse bilden är ju ändå att det här leder till demokratins kris, internet är trasigt, demokratin hotas och så vidare. Och det kanske ni gör, men den hotas på massa olika sätt hela tiden. Mm. Så att jag vill bara att man inte ska bli överdrivet pessimistisk. Man kan vara lagom pessimistisk. Just det. För det är ju, så nu som sagt, jag har hållit på och rådde de här frågorna i snart 2 år. Och det är ju ändå den bilden som på något sätt sitter i en, eller sitter i mig ska jag säga. Vi har träffat lokal liksom politiker, vi har träffat alla nationella partier, vi har träffat en massa olika organisationer. Och bilden är ju ändå att det är rätt så risigt. Liksom. Man får vänja sig vid en tuffare tag, man får vänja sig vid hot, man får vänja sig vid att liksom bli illa åtgången. Lite som du själv var inne på, så här, att tänka sig ett rimligt politiskt samtal i sociala medier, det är ju som, det är som en utopi. Liksom. Men om man då ska liksom skifta det här, om det som du säger så här, det kanske inte kommer att vara det här som är demokratins undergång. Vad ska vi liksom fatta tag i då för liksom positiva delar? Hur ska vi prata med oss själva liksom för att ändå orka fortsätta ha en rimlig ton i sociala medier? Eller fortsätta orka engageras politiskt på nätet eller vad det nu kan vara? Ja, alltså så här, jag, till att börja med, jag vill ju inte nedtona den skiten som väldigt många utsätts för och folk som engagerar sig. Jag vill inte förringa det på något sätt. Och det är möjligt att folk som har, jag tror säkert att folk som har varit engagerade länge kan märka en skillnad. Mm. Som samhällsvetare tänker jag dock på, vad är orsaken av sociala medier och vad är på något sätt tecken i tiden? Mm. Det är ju svårt att föreställa sig en alternativ verklighet utan sociala medier, och det är på något sätt lite det jag försöker göra. Det kan ju hända att saker och ting hade blivit råare även utan sociala medier så att säga. Mm. Men jag tror väl också här, även om det är mycket sånt skräp, så finns det ju ändå positiva konsekvenser. Till exempel nu med pandemin, då det ju för sig har florerat massa konspirationsteorier och rykter och sånt, så får vi ju ändå, och det tycker jag att vi har haft nytta av här i Sverige, vi får ett inflöde av expertis. Vanligt folk kan ju ta till sig uttalanden från expertis runt om i hela världen direkt och använda det för att i den svenska diskussionen också. Och där tror jag till exempel att sociala medier har underlätta. Man kan följa liksom en smittskyddsexpert från Frankrike på Twitter och så. Det är ju en bra sak. Så att det flödar, informationen flödar mer fritt och det får ju både negativa och positiva konsekvenser. Just det. Du ska också få samma avslutningsfråga som de tidigare talarna. Om du får titta i din kristallkula med din kunskap, vad skulle du säga att vi ska se, liksom, kommer att se framför oss när det kommer till sociala medier och politiskt deltagande? Jag vet inte riktigt. Det finns ju visioner om hur det här skulle kunna användas på ett annat sätt. I till exempel Taiwan försöker man från då statligt håll göra system, liksom officiella diskussionsforum som fångar upp bra idéer som medborgarna har och filtrerar upp dem så att fler kan se dem också. Att det, och så går det in i den politiska processen på ett annat sätt där man försöker fånga upp det bra som finns. Det vore ju fantastiskt om det kunde sprida sig. Sen finns det ju motsvarande, kinesiska regimen erbjuder en annan modell för liksom kontroll och övervakning med, bland annat med hjälp av sociala medier. Mm. Så att det är väl 2 geografiskt närliggande men väldigt avlägsna visioner. Själv håller jag mest nog på att försöka bevara de traditionella politiska processerna i den representativa demokratin. Till exempel då röstning, som ju är ett ganska begränsat form av inflytande, men är också den mest fundamentala och den mest jämlika, just eftersom den inte kräver så mycket. Så att jag tycker det är viktigt att man inte tappar bort dem. De grundstenarna i demokratin är ändå rätt bra, även om de är långt ifrån någon sorts atenskt ideal. Underbart. Härliga slutord. Tusen tack för att du var med oss på länk, Anders Sundell. Tack.